Bilen släppfältet i V5:ans fjärde avdelning. V3-inledningen invändigt nummer 1, Jerba Olderson. Här kommer 4, Heison Arvels. Längre ut nummer 6, Magnifik Cocktail. 4, Heison Arvels till ledningen. 6, Magnifik Cocktail på utsidan. I rygg på ledaren 1, Jerba Olderson. Som trea på innerspår nummer 3, Västerbo Checklight. I andra utvändigt har vi nummer 7, Hot Advice. Via tredje spår avancerad direkt 11, Torja Doren. Strax upp till första 500 med nummer 4, Heison Arvels, ledningen 6, Magnifik Cocktail på utsidan. 1500 meter på 14,6. Fortsatt i tredje spår 11, Torja Doren som hänger där ute. Vi har i andra utvändigt nummer 7, galopp 11, Torja Doren. I andra utvändigt har vi nummer 5, Orval. Som är tre andra spår, 7 Hot Advice, fjärde utvändigt för 9 Pharaoh's Face. Där bakom 10 Star och Interstate som nu attackerar i tredje spår. De närmar sig 1000 meters passeringen, 4 Heison Arvels leder, 6 Magnifik Cocktail på utsidan. Varvet på kilometertiden 15,5. Via tredje spår 10 Star och Interstate. Som två i tredje spår har vi nummer 12 Aramis Amok. Men som trea i tredje spår 8 Wapadia Sora. Strax ut på den sista bort till långsidan. 4 Heison Arvels leder, 6 Magnifik Cocktail utvändigt i tredje spår 10 Star och Interstate. Som tvåa i tredje spår 12 Aramis Amok. Tredje i tredje spår 8 Wapadia Sora upp mot 1500. Nummer 10 Star och Interstate går bra i tredje spår. Problem i andra spår för 6 Magnifik Cocktail. 1500 meter passerades på 15. Diskvalificerad nummer 9 Pharaoh's Face Konrad Lugauer. 15,4 på 1500 meter. Grepp i andra spår nu för 10 Star och Interstate. Fortsatt i tredje spår 8 Wapadia Sora. Vi har mellanhästar också nummer 12 Aramis Amok. Det är tre hästar är beredda med mindre än 300 meter kvar. Nummer 12 Aramis Amok ser ut att ta över i andra spår. Här kommer längre ut 8 Wapadia Sora. 12 Aramis Amok leder här vid upploppets början. 8 Wapadia Sora utmanar. 12 Aramis Amok eller 8 Wapadia Sora. 12 Aramis Amok med knappgrepp för 8 Wapadia Sora. Nummer 12 Aramis Amok vinner.